Hej och välkomna till Hike. Idag ska vi prata om hästar, men inte vilka hästar som helst utan muskelbilshästar. Det betyder egentligen att alla ni trafikmagasins lullullare eller priusåkande fiskfjantar, ni kan slänga er i väggen, för idag blir det pure fucking muscle power. Det betyder egentligen att det bara är för macho och coola personer som mig och några andra kanske som också tycker de är coola, macho och häftiga. Så här är det ju att jag har slagit mig lite in sådär nu i senare tid på vloggbanan. Idag blir det då inte där, för nu kör vi en hemmasnickrad sak från Street Race. Rätt och slett 100% burning show. Så får vi se vad ni tycker om det då. Det är ju gärna så att en smaskig burning, den lägger sig som bomull runt hjärtat. Då kan vi väl säga som så att det är en mix av det mesta egentligen från den Street Racing. Det är burnisar från alla olika klasser. The Neighbor, El Franco är ju med på ett hörn såklart. Jag körde inte själv just den streetracen. Som ni kanske vet så bytte jag bil. Jag hade en Nova som jag tävlade lite med och sådär. Men nu är den ute ur gamet. Så köpte jag en Charger. Den blev inte helt färdig, så den hann liksom inte vara med där då. Som sagt, nada Prius in the show. Så det blir lite brumlig brum. Och det är ju trevligt. Vi kan lägga märke speciellt kanske till en grå Chevelle tycker jag. Som har något sån här rutmönster på bakskärmen. Om ni inte sitter och fisslyssnar på en larvig telefon utan kör det på ett surroundanlägg eller någonting sånt där, så hör man att den har jävligt grymt ljud faktiskt. Det tycker jag. En av mina favoriter på ljud, motorljud då alltså. Så har vi ju något annat. Vi har en svart 70 Charger som är med. Det är ju naturligtvis den coolaste bilen som är med. Den är inte min, men den är ju jävligt cool för det är ju trots allt en 70 Charger. Och vad slår väl det? Ingenting! Lillegul. Lillegul är ju med från filmen Burning. Ja, schysst ljud i den också. Men det är en snubbe som alltid, och med alltid med stort A, lägger av saftiga rökare med bilen då, tänker jag på. Han är alltid burnvillig. Så det är inte undra på att han får vara med i de filmerna. Där slår han hårt, kan man säga. Vi har också en svart Mustang som man kan lyssna lite på, en svart fastback Mustang. Jävla skönt ljud den också, den ljusblåa Mustangen, icke fastback, den brukar faktiskt komma jävligt bra till, han vinner ibland också. Den har jävligt schysst ljud den med. Alla låter ju bra, det är ju så. Men en del låter lite bättre än bra. Hoppa mycket, alltså hea, mycket nöje! Titta, njut! Shula hej!
var dagens rulle. Det var ju för de coola, fräcka, balla, schyssta, häftiga folkena som tycker att det där är skoj att titta på hela filmen. Så då kan man ju gilla den såklart. Vem fan gillar inte en Burning? Eller två? Eller tolv? Nästa vecka, då kan det bli någonting för någon annan smak kanske. Vem vet, för då ska vi... Då får ni hänga med då, så får ni titta vad det blir för någonting. Spännande. Jajamensan, tack för att ni tittade idag. Hej, hej!